sig i full aktion på väg mot kontroll nummer 10. Han verkar köra med reverserad orientering och tar saker och ting baklänges. Hej Nisse! På väg mot kontroll nummer 10! Sitter i centrum allihopa som ser bara ett skott. Ja, du kör skjut i samma hål. Ja. Ja, bra. Du! Tappar de? Ja, jag hittar. Jävla Nisse att kunna få till det. Till dagen.